ska bli otroligt kul att möta Fair Play nere i Malmö. Det ser vi fram emot. Vi mötte dem borta sen sist, nu får vi dem hemma. Så det ska bli kul att få dem på plats för final. Vi åker väldigt uppladdade och uppumpade. Känns som vi är redo för finalen på lördag. Längtar dit.